Hej, Erika Eliasson Ekberg heter jag och jag sitter här på Spectacures kontor i Lund tillsammans med Spectacures vd Masoud Kayami. Hej! Hej! Ni har idag presenterat er rapport för första halvåret 2024. Och det här första halvåret det har präglats i stor del av arbetet med att inleda den nya studien gällande då primärlokaliserad prostatacancer. Berätta! Ja, vi arbetar intensivt med att inleda den planerade studien för primärlokaliserad prostatacancer. Redan i februari kunde vi gå vidare i processen att inleda en klinisk studie då FDA inte uttryckt några specifika granskningskommentarer på inskickade protokoll. Och nästa steg är att teckna avtal med befintliga sjukhus i den redan pågående studie för återfall av prostatacancer. För ni har en pågående studie gällande återfall av prostatacancer och i den studien så har ni ju då redan upparbetade relationer med läkare och sjukhus på framstående och ledande sjukhus gällande då behandling av prostatacancer och forskning. Och där har ni sagt tidigare då att det kommer att underlätta arbetet med att teckna nya avtal för den nya planerade studien. Kan du utveckla det? Ja, det stämmer. Vi har redan upparbetade relationer med sjukhusen och ansvariga läkare. Vi har löpande dialog med sjukhusen och samarbetet flyter på väl. Tiden fram till slutna avtal styrs främst av sjukhusens interna processer. Vi har dock kommit långt i arbetet att teckna avtal med ett av sjukhusen och bedömer att den nya studien kommer inledas inom kort. Spännande. Och den här nya studien, det är ett viktigt steg för Spectacure och vad innebär den för bolaget? Ja, den nya kliniska studien innebär att vi breddar rekryteringsbasen samtidigt som vi får en betydligt större marknad. Och ni säger att med ert behandlingssystem som heter Q-Pro vill ni introducera en ny behandlingsmetod på marknaden. Vad menar ni med det? Ja, både den befintliga studien gällande återfall av prostatacancer och den nya studien gällande primärlokaliserade prostatacancer har för avsikt att undersöka behandlingens effekt på kroppen, att fastställa effektiv behandlingsdos samt att undersöka säkerheten i behandlingssystem Q-Pro i kombination med det ljuskänsliga läkemedel Vetaporfin eller Visodin, det kommersiella namn. Med Q-Pro vill vi introducera en ny metod för att behandla prostatacancer som är minimalinvasiv, individanpassat och fokal, vilket är något som jag anser saknas på marknaden idag. Vårt Q-Pro-system är sedan 2022 ISO-certifierat, vilket innebär att vi strikt följer regelverket som styr medicintekniska produkter. Certifiering underlättar avsevärt vid processen för marknadsgodkännande av produkten globalt. Och just det faktum att er behandlingsmetod är individanpassad, minimalinvasiv och fokal gör ju att det har potential då att bli ett lättare ingrepp för patienten samtidigt som har potential att faktiskt sänka kostnader i vården. Men just det här med potentialen kring färre biverkningar är ju någonting som lyfts vid flertal olika tillfällen. Utveckla det gärna. Ja,
När vi talar med läkare och forskare så stärks bilden av den potential som finns i vår metod gällande biverkningar. En av medforskarna i den pågående studien gällande återfall vid MSK, sjukhuset i New York, Jonathan Feinberg, lyfter i en intervju i vårt senaste investerade brev just den stora potentialen i att behandlingsmetoden kan ge färre biverkningar för återfallspatienterna än de alternativ som finns på marknaden idag. MSK är en av världens ledande institution för cancerbehandling och forskning och är belägen i New York i USA. Spännande, och just det faktum kring potentialen kring färre biverkningar är ju även någonting som Göran Ahlgren också pratar om i investerarbrevet förra året. Och den intervjun går också att titta på er hemsida, så tillsammans med flertalet andra intervjuer som är spännande att se, så det är ett tips. Stort tack Masoud, och stort tack för att ni tittade och lyssnade. Det blir spännande att följa bolaget framöver. Tack! Tack!